Varmt välkomna allesammans till vad jag skulle tro är den sista videon i Discgolf 1000. Det är så faktiskt. För att vi har bara 19 stycken kvar, sedan har vi 1000 puttar. Det känns helt sjukt att jag har gått igenom hela 1000 puttar. Det är riktigt roligt. 19 stycken kvar. Vi kör igång. Inga konstigheter, ni vet hur det funkar. Då har vi 18 stycken kvar till 1000. Ja, då fortsätter vi. Och där har vi bara 16 stycken kvar. Ja, 15 stycken kvar till 1000 i den stora finalen. Där har vi 14 stycken kvar. Ja, och nu har vi bara 13 stycken kvar. Jag menar 12 stycken. Och detta är för att jag har hunnit sätta en under tiden jag slutade filma. Så 12 stycken kvar i den stora Discgolf 1000 finalen. 11. Och nu kan man säga att nedräkningen snart börjar från 10. Jag kan knappt fatta det att jag har gått igenom 1000 snart. Och där. 10. 9. 9 puttar kvar. 9. Åtta puttar kvar. Sju puttar kvar. Sex puttar kvar. Då har vi 996. Han filmar den sista och ni filmar den sista. Hur många har du kvar, Malte? 3 stycken. Och då har du gjort hur många? 997 har jag gjort. Ja. Hur långt är avståndet? 10 meter. Är du lite nervös här nu? Nej. Vilken kvar? 3 stycken kvar. 2 stycken kvar. 2 puttar kvar. 998. Och det var in och vände. En enda putt kvar. Till 1000. Till 1000. 999. Och hur länge har du hållit på? En månad. En månad. Sätt den nu då. Varje dag. Sätt den nu då. Till blindo. Nej, nej. Skärp dig. Nej. Vilken disk blir det som blir den tusende? Gantle. Nej. Yeah.
Vad säger du nu? 1000 puttar. Trodde du att du skulle klara det? Nej. Nej. Man klarar det man vill. Ja. Grattis. Tack för den här videon. Ja, nu har jag kommit in så att nu är det lite lättare att stacka här. Det var väldigt... Ja, det var helt enkelt ganska... det var något extra att sätta den här sista putten. Det var det absolut. Så att 19 stycken. Vilket totalt blir 1000 stycken. Jag tycker också att vi tar och färgar det här. Sådär. Och jag klarade det, utmaningen. Med 2 dagars marginal. Jag är jättenöjd. Jag har kämpat hårt. Och ja, jag har inte så mycket mer att säga egentligen. Jag är jättenöjd. Så att det kommer säkert mer videos då jag kan ta det här lite bättre. Och jag är inte så sansad just nu. Men ja, tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Glöm inte gilla och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Hej då. Discgolf 1000.